För nazisterna i Tyskland på 1930- och 1940-talet så var propaganda varken ett negativt eller positivt laddat begrepp. Det var ett verktyg för att nå ut med den information man ville nå ut med. Och det man ville, det var att påverka människor så att man skulle uppnå det nationalsocialistiska idealsamhället. Nazistpartiets framgångar underlättades av att det hade gått så dåligt i Tyskland under första världskriget. Så när första världskriget tar slut, 1918, så hör Tyskland till förlorarna. Man kommer ut ur kriget som en demokrati, men det är en väldigt svag demokrati. Och tilltron till demokratin är ganska svag, både i Tyskland och i många andra länder. Demokrati var ju ganska nytt på den här tiden. Många trodde inte alls att demokrati var det bästa styrelseskicket. Vi kan tycka att det är självklart idag, men på den här tiden så var det många som var rädda för att folk skulle rösta fel och ja, att det skulle gå dåligt för landet. Samtidigt fanns det ett behov i Tyskland av att hitta en syndabock, alltså någon att skylla på, för att Tyskland hade förlorat i första världskriget. Man ville att det skulle vara någons fel. Och en grupp som pekades ut inuti Tyskland och framförallt av nazisterna, det var just judarna. Det började spridas en konspirationsteori i Tyskland om att Tyskland egentligen inte hade förlorat kriget militärt. Man menar att man hade visst vunnit alla slag och haft flera militära framgångar. Den anledningen till att man hade förlorat enligt den här konspirationsteorin var att det var grupper inuti Tyskland som hade förrått det egna landet och tvingat fram en kapitulation. Det här brukar kallas för dolkstötslegenden. Och nazisterna trodde fullt och fast på det här, att det var grupper inuti landet som hade fått tyskarna att ge upp. Och de man pekade ut var bland annat judar och även politiska motståndare, det vi skulle kalla för socialdemokrater. 1933 kom nazisterna till makten i Tyskland och Hitler blev rikskansler, alltså landets ledare. Han skulle så småningom bli en diktator. Målet för det nationalsocialistiska partiet, NSDAP, var det nationalsocialistiska samhället som de kallade för det goda samhället. Och grundtanken i det samhället var ein Volk, ein Reich, ein Führer. Alltså ett folk i ett rike enade under en ledare. Den här enigheten fångades i uttrycket Volksgemeinschaft, eller folksgemenskap. I det nazistiska samhället var individen underställd kollektivet. Det var nationen som stod i fokus. Man var ute efter ett rent, starkt folk. Och man ansåg att det fanns grupper som hotade den här enigheten, det rena folket. Sådana grupper ansågs vara till exempel judar, romer, homosexuella eller personer med olika funktionshinder. Det här är en ganska typisk nationalsocialistisk propagandabild. Texten lyder NSDAP säkrar folkgemenskapen. NSDAP var då nazistpartiet. Och på den här bilden så ser vi en familj. Alla är lite ljushyade, blonda, ganska starka och friska. Och de anses då utgöra folkgemenskapen. De ingår i ett vi. Här tilltalar man de här personerna eller personer som ser ut som dessa människor. Volksgenossen står här, alltså folkkamrater, de som ingår i folkgemenskapen och som skyddas av den tyska örnen. På den här propagandabilden så står det hur mycket en så kallad svagsint person, det var det uttrycket man använde på den tiden, kostar samhället 60 000 tyska mark under en livstid då. Och det understryks med det väldigt slagfärdiga budskapet folkkamrat, det är också dina pengar. Uttryckligen då att det här är pengar som går från det friska folket till de oönskade grupperna och de invånare som anses förstöra och vara ett hot mot folkgemenskapen. Den grupp som mer än någon annan pekades ut som ett hot mot det tyska folket var judarna. Och judarna, eller juden, man sa det ofta bara i
singular. Var egentligen inte en människa av kött och blod utan en sorts ondskefull bild av ett oklart hot. Som ofta avbildades då på ett väldigt typiskt och nidbildsliknande sätt. Här står det, han är skyldig till kriget. Med han menar man egentligen inte en specifik jude, en person, en individ, utan juden som grupp eller folk eller föreställning som då ansågs vara orsaken till kriget och därmed orsaken också till Tysklands lidande under kriget. Propagandan fanns inte bara i det offentliga rummet. Den nådde förstås också in i människors hem, inte minst via radion. Josef Goebbels, som var nazisternas propagandaminister, han hade faktiskt den titeln och den posten, han lanserade en sorts, vad han kallade för en folkradio. En specialbyggd radio som var konstruerad för att inte kunna ta emot sändningar som var särskilt långt bort. Och på det viset så skulle man alltså inte kunna ta in någon utländsk radio, några utländska radiosändningar, utan bara tysk radio. Och eftersom nazisterna hade i princip total kontroll över samhället så kontrollerade de ju också radiosändningarna. Och man sände förstås nyheter, tal från bland annat Hitler själv, reportage och liknande, men också musik och underhållning. Propagandan var genomsyrande även i populärkulturen.